Editing each of the blood army. Are you going to storm this mountain? Jag dödade dem utan jag sa då. Så vi kör lite här. Åh! Oh. Det var en riktigt nice outplay. Jag hann inte använda min E där. Jag är inte beredd på det. Det var dumt av mig.